Oj! Var det bra eller? Kollar du eller? Nej, nej, det gjorde fan, jag inte. Fan, fuskade. Det där var ju snyggt. Det är inte första gången jag blir trött. Ja. Nej, den är inte bra. Det är sant. Top Gear. Nej. Fan. Jag har aldrig sett det här. Har du inte det? Nej. Vad du? Strim. Nej. Jag vet inte vad jag ska skriva där. Jag sluter papperna.